Emil Sylvegård, ni vinner turneringen här i Södertälje. Du kommer in och spelar idag. Hur kändes det? För egen del helt okej. Okay. Det märktes att man har varit borta lite. Och det är inte riktigt där jag vill vara. Men kämpainsatsen och liknande var väl bra. Det är väl lite tajmingen och orkan som ska väl upp lite till. Lite små detaljer. Men tycker ändå att vi gör en bra match och processen går på rätt håll. Du var så sylvegårdig som man kan förvänta sig när det vankas finalmatch. Ja, men jag har lovat mig själv att jag, det som var förra året, det ska inte hända igen. Liksom. Jag ska spela mitt spel och göra det varje match. Och det är väl en okej match på den sidan idag. Sen är det lite nya dumma regler och lite sånt. Så att det blir kanske lite mycket utvisningar, men ja, det får vi rätta till. Vad menar du med att du har lovat dig själv? Är det någonting som du känner att du inte hade med dig förra säsongen? Ja, men det är väl ni med flera som har sagt att den jämnheten och det jag ska stå för. Liksom, att det var några matcher förra året, men det var inte alla. Och det är klart att jag har något som jag ska stå för, liksom, med tuffhet och vara fysiskt och jobbig att möta. Och det ska ju alltid vara. Sen är det klart att jag har det andra också, att kunna lira och liknande. Det gäller att avväga situationerna. Och idag är en final, då är det alltid att köra lite mer. Hur är det att spela med tvillingarna då? Ni har ju spelat varje match du har varit med så här långt. Vi är en bit på processen. Liksom, vi tycker ändå att vi har börjat hitta varandra mer. Vi diskuterar mycket och har höga krav på varandra. Snackar om detaljer och allting. Så att det blir bättre och bättre. Jag hoppas att vi kan bli en riktigt bra kedja och leda till laget. Ja, precis. De är ju faktiskt förväntat att de ska leda offensivt ganska mycket. Och det ska väl nästan du också kunna bidra med mycket där. Ja, men precis. Jag hoppas att vi hittar en bra kemi allihopa. Och kan vara både jobbiga att möta och tunga att möta och producera. Liksom. Och jag försöker göra dem lite ytorna till dem så att Pontus Fartik kan få göra några mål och även jag stänka dit några. Så att det kommer nog bli bra. Vad betyder det för gruppen att få vinna en försäsongsturnering? Mycket tror jag. På något sätt att vi studsar tillbaka efter 8-3 eller vad det blev med Frölunda och visar att vi gör rätt saker, eller börjar göra det, och detta spelsystemet kommer att bära långt om vi verkligen gör det och gör det till 100. Sen klart att det är mycket fel fortfarande, men det är några 2 veckor till seriepremiär och vi har lite att jobba på, men en bra bit på vägen ändå. Från lekman på läktaren, hur stor skillnad är det i spelsystemet? Lite grann kanske man kan säga, men det är väl lite uppspel och lite sådana saker vi ändrat på, men överlag så är det ganska likt.